Är det någon som har dött där? Dött där? Där. Hela grejen. Dött sen. Sa du dött? Vad heter du som har dött? Sa du Stefan? Jag har namn på någon som har dött. Jag kommer inte ihåg dem i huvudet. Så vi kollar så. Hur många, ser du hur många vi är? Vi kanske är fler här. Vet de att du är död då? Jo igen, eller? Eller typ. Vilka år dog du? Fyra, 94 eller... Jag får kolla allt det här i redigeringen. Den här spelar in alla ljud också, så kan man kolla i slow motion sen. Hur gammal blev du då? Hur gammal är du nu? Igen, eller? 84 hörde någon här. Jag tycker det var 25. För det finns också årtalen när sista blev avrättade. Hur många barn hade du? Tre. Kanske. Kan vi få namnen på, vad heter äldsta barnet? Jag blir jätteglada. Det kan ha varit namn. Nej, det är inte Filip. Filip, eller hur? Jag tycker det. Jag hörde också Filip. Vad hette barn nummer två då? Hans Per eller... Det är typ Hans. Det är typ som Hans. Hans. Bara möjligt. Jag hade ingen klockren. Vad hette det tredje barn?
Det är typ ett namn igen. Mm. Vad sa han? Kanske Erik. Erik kanske. Mm. Det börjar med Erik. Mm. Är ni flera? Två. Och då han sa ju fyra först. Då är vi ju fyra totalt. Mm. Ja. Den kanske är bra. Nu har vi fyra här. Vilka är det här då? Vad sa han att han hette, han som var här? Vem har du med dig här? Stefan. Får ni inte frid? Finns David här? David, du brukar ju följa efter mig. Kan du säga ditt namn? Nej, hörde du? Har du ont? Vem gör illa dig? Fredrik igen eller nej? Fredrik igen eller nej? Nej. Nej. Erik? Vilken färg har Joakims jacka? Svart, sa ni det? Vill du någonting? Det var en lång mening. Kan du säga det där igen? Gillar du att vi är här? Jo,